Micke Nyström, Johan Arvidmark kör nästa session. Vad heter den då? Software Defined Data Center, del 1. De behöver nog ingen närmare presentation. Kör igång! Gamla gubbe. Tackar för det. Precis. Det här kallas också i dagligt tal nu för SDDC, Software Defined Data Center. Till skillnad från STCC som är en helt annan sak. Ja. Fortgår det. Både jag och Johan vi är väldigt olika som personer, men vi har ganska liknande åsikter och värderingar när det gäller IT. Det ska vara lagom tråkigt, fast kul. Alltså det ska så vara spännande, fast ganska tråkigt. När det ska köras i produktion så ska det vara bängtråkigt. Det ska bara fungera. Men sen när det kommer nya grejer så vill jag prova det. Men då vill jag ju prova det på... Alltså det är lite grann ungefär så här. Hur många åker till jobbet och så där ganska mediokert, tråkigt, så där, Volvo fram och tillbaks? Ja. Det är ganska safe, eller hur? Man åker till jobbet liksom. Och så åker man ner på Svistabanan med en R1 och testar hur mycket man kan lägga ner den liksom. Och det är inte samma sak. Jag har en granne faktiskt i vårt hus. Det är hon har en Honda CBR 600. Och hon står i samma hojgarage som jag gör. Och hon ställde den här frågan till mig. Hur fan vågar du åka och köra på väg? Hur vågar du åka i trafiken? Och så blir du så. Du kör ju road racing. Ja, det är safe. Och det är roligt. Och det är lite grann så. När Marcus och jag började med 2012 och började fundera på just det här med Software Defined Data Center, så kändes vi då väldigt ensamma när vi pratade om att man skulle ha allting mjukvarubaserat. Hårdvaruleverantörerna vid den tidpunkten var inte riktigt med i matchen, kan man säga. Och mycket diskussioner var att nej, det finns ett SAN som löser det. Nej, man bygger på det här sättet och så vidare. Det där har nu förändrats. Senast såg jag en lista över leverantörer som aktivt har certifierade och färdigpaketerade lösningar för Storage Spaces Direct och Hyperconverged. Och det är över 25 stycken olika tillverkare som har sina egna lösningar. Och går vi tillbaka till 2012 så fanns det typ 2. Är det viktigt att välja en leverantör? Ja, den här gången blir det det. Det är ganska tekniskt komplext att bygga de här lösningarna. Och faktum är att de här leverantörerna har utvecklat hårdvaran, drivrutiner, specifikt för att de ska funka just i de här färdigkittade lösningarna. Så låt oss säga att Peter ska bygga en lösning. Han vet på ett ungefär vad han ska köpa. Han går till HP:s webb. Han plockar ihop alla delar han ska ha. Han gör ett stort analysjobb och kommer fram till att det är så här många diskar och det är på det här sättet och så här ska det se ut. Och så när han är där i den processen så upptäcker han att det finns en exakt likadan färdig. För någon annan har nämligen kittat och packat den lösningen. Och så när du väljer rätt så blir det just de bitarna. Och så bara, om det blir lite billigare om jag köper grejerna löst. Nej. Det blir inte billigare heller. Det blir ungefär samma pengar, det är ingen större skillnad. Så tänk på det när ni ska välja hårdvara. Om du tar och växlar till min skärm. Ja, just det, den där. Vi ska börja med nätverk, tänkte jag. Nej, vi ska inte hålla på med att det är alldeles för mycket PowerPoint-presentationer. Men vi ska titta lite grann. Det där var helt fel. Alltså det var inte fel så, det var rätt fast fel knapp. Man ska ha den här knappen. Hyper-V-switchen är idag det man betraktar som switchen. När jag kommer in i en datahall så säger folk, här är våra switchar. Nej, säger jag, det där är era portförlängare. Den riktiga switchen är mjukvarudefinierad och sitter där inne. Det där är bara kablar och kontakter. Nej, det är switchen. Nej, det är inte det. Det är bara mekanik. För 2 år sedan var vi hos en kund som faktiskt hade byggt det på det sättet.
när Marcus och jag var där så frågade efter IP-adressen så jag kunde logga in på switchen. Han bara tittade på mig och skulle logga in på switchen och göra. Det är bara en port extender. Och de hade förstått hela konceptet. Allting var mjukvarubaserat. Innan vi går in på det där. Bara så att alla förstår. Så vi lägger ribban på rätt ställe. MSTSC ska vi inte alls köra. Vi ska köra MS Paint. Kallas också för Power Paint. Skälet till att vi vill bygga ett mjukvarubaserat datacenter är bland annat det här. Total isolation mellan det fysiska lagret och det virtuella lagret som levererar värdet. Här under har vi helt enkelt vårt storage, oavsett vad det är för någonting. Vi har våra hypervisors, vi har vår management stack. Allt det ligger här nere. Här ligger också nätverk. Här uppe, här ligger sen den virtuella lasten. Här ligger containrar, här ligger virtuella maskiner, här ligger domänkontrollanter. Antingen isolerade eller icke-isolerade, precis som ett mål. Det här var det som Anders pratade om, att man använder den så kallade cloud-modellen. Det är nämligen just det här. Nu måste man inte bygga så här. Med Windows Server 2016 kan man fortfarande absolut bygga legacy. Det kommer att gå jättebra. Men det kommer inte att bli mycket bättre än vad ni har idag. Du kommer få ett nytt operativsystem med bättre säkerhetsfunktioner och så vidare. Men det är lite grann ungefär som att om man bor väldigt långt ifrån verkligheten, till exempel i Uddevalla eller Örebro. Om man bor där ute på landet, på en skogsstig så där, och det är ni med, det är så där, man är tvungen att köra traktor för att alltså släpa liksom underredet i. Förstår ni vad jag menar då? Man bor så långt ut. Var är Marcus någonstans? Han bor där. Om man då köper en Ferrari så kommer det inte gå speciellt mycket fortare att åka till affären och köpa mjölk. För vägen är inte anpassad för det. Och du får ungefär samma effekt här. Vi tror på det här stenhårt och bygger bara sådana här lösningar idag. Helt enkelt därför att man då kan hantera det underliggande lagret helt isolerat från det överliggande lagret. Federering här emellan, absolut. Det använder man ADFS till. Och sen så kopplar man ihop de här två sakerna. Så kan man fortfarande i det överliggande lagret autentisera sig med en roll i det underliggande lagret så att jag kan genomföra de sakerna jag ska göra. När vi pratar med kunder så säger de där, men det här är bara för stora organisationer. Nej. Jag kan bygga software defined networking. Jag kan bygga cloud på en enda maskin. Det är nämligen principen om hur man bygger alltihopa. Inte nödvändigtvis vilka komponenter man har. Uppenbarligen kan man bygga storage spaces direkt på två stycken maskiner och kalla det för ett moln. Det går jättebra. I molnet kan ingen höra dig skrika. Så Hyper-V-switchen. Vi fick Nick Teaming och sådana saker, hårdvaru, offloading. Det kom åkande alltihopa. Man får stöd i 2012 och R2 så fick vi stöd för switchar som har OMI-stöd. Vilket betyder att man kan använda SIM-modellen för att accessa dem. Vi fick NVGRE. Vi fick en Windows Server Gateway. Och det var ju rätt bra, allt det här. Med OMI kan man hantera. Hur många är det som har OMI-baserade switchar? Hur många är det som har en nätverksgrupp, en storagegrupp, en Windows Server-grupp och en VMware-grupp på sitt jobb? För vi träffar dem. Nej, det där hanterar. Det är jättekul när man har den här diskussionen. Vi kommer att köra storage över SMB3. Oj. Det går inte. Nej, varför inte det? Nej, alltså, storagegruppen har Fiber Channel och nätverksgruppen har Ethernet. Hur gör ni då med Fiber Channel över Ethernet? Ja, det använder vi inte, för att då ska ju bägge grupperna jobba tillsammans. Så det går ju inte. Okej, bra. Om ni ska ha switchar så ska ni ha OMI-baserade switchar. För då kan ni nämligen hantera dem också genom just det här mjukvarudefinierade datalagret. Och det är bra. Virtuella nätverk. Idag använder vi 2012 R2 NVGRE, det som heter
generic routing encapsulation. Inga konstigheter, VLAN funkar. Det går att flytta, det går att automatisera, det går att göra precis alltihopa. Gatewayen bryggar mellan den fysiska verkligheten och datacentrets verklighet. Inga konstigheter alls hanteras genom System Center Virtual Machine Manager. Och så vidare och så vidare. Men det som dyker upp i Server 2016 är bättre än skivat bröd och heter SET. Switch Embedded Switch Embedded Teaming. Några saker. Ena är att i den här versionen så kan man inte köra statiska eller LAC-P-trunkar, utan man kan bara köra Switch Independent. Det där brukar vi också ha diskussioner med nätverksgruppen. De vill absolut att man ska använda LAC-P-trunkar. Nej, säger jag. Jo, säger de. Och så håller vi på så där ett par timmar. Vanligtvis vinner jag. Förmodligen för att jag är dyrare per minut. Men... eller någonting sånt. Varför vill jag ha Switch Independent? Därför att jag vill inte vara beroende av hårdvarukonfigurationen. Jag vill kunna byta vilken switch som helst, när som helst. Jag vill kunna ge Peter Lövgren, som inte är hur intelligent som helst, som inte kommer rätt läsk i morse. Jag vill kunna ge Peter följande instruktion. Peter, är du vänlig och kopplar in servern? Okej. Var ska nätverkssladdarna sittas? I två hål där det inte redan sitter en sladd. Den instruktionen bör till och med Peter klara av. Tveksamt. Men jag vill att det ska vara så. Hur många av er har varit med om datahaveri, och då menar jag haveri när alla springer omkring som yra höns? Det är inte så jävla kul, eller hur? Och att då veta att det enda jag behöver göra är koppla in någonstans och det funkar. Hur många gånger har ni känt den här? Jag ska koppla in, ja just det, då måste jag logga in på switchen. Vem är det som har lösenord till switchen? Det är Benke. Benke är hemma. Men det är ingen Benke. Nej, han hade inte lösenord. Det är Olle som hade den då. När klockan är 3 på eftermiddagen så har ni fortfarande inte fått hälsofyret inkopplat. För det går inte att få tag på rätt person som vet vilken VLAN-port som sitter på vilken port i switchen. Jag har varit med om det ett antal gånger. Det senaste var jag jobbade på ett annat företag. Klockan 3 på eftermiddagen hade jag inte lyckats med någonting, för att allt var omöjligt. Då gick jag hem. Jag går hem nu. Vadå? Är du klar? Nej, jag har spenderat 8 timmar på att göra absolut ingenting. Jag skiter i det här nu. Jag går hem nu. Någon som har känt så? Aldrig. Alltid. Varje dag. Det går bara att lastbalansera med Hyper-V och med dynamiskt. Hyper-V betyder att man lastbalanserar, det här handlar egentligen om hur man lastbalanserar MAC-adresserna. Hyper-V-portar betyder i princip att de är sticky. Det vill säga att den där maskinen som körs virtuellt knyter mot ett av de fysiska nätverkskorten och den stannar kvar där. Det är det man använder när man till exempel kör mjukvarubaserade lastbalanserare och sådana saker. Då vill man gärna ha den funktionen. Dynamiskt betyder att den flyttas. Den flyttas baserat på typen av last. Det är default, men det är de två typerna den stöder. Det här går att hantera via System Center Virtual Machine Manager eller PowerShell. Det innebär att man kan inte använda Hyper-V Manager för det här. Hyper-V-manager förstår inte sättet. Den kommer att se en switch, men den har ingen aning om vad den ska göra med den. Utan det är så här, ja, det är någon sorts switch, tror jag. Eller något. Så. Och det maximala antalet nätverkskort kan ha 8. Vad är det nu då som är så fantastiskt med den här set-switchen? Jo, det betyder att vi slipper skapa den mjukvarubaserade switchen. Eller mjukvarubaserade teamet. Utan vi får en switch med team i sig. Det betyder att man stödjer följande. Om du vill, Peter, så kan jag klappa till mycket för att han är ohyfsad. Skulle det kännas bättre? Den stödjer SRIO. Så att vi kan få SRIO i vårt team och switch. Inga konstigheter kunde vi få förut också. Den stödjer Packet Direct. Någonting som vi inte hade i Server 2012 R2, utan en funktion som vi har i 2016 och kommer in på den sätt. Och så stödjer den då naturligtvis möjligheten att teama.
Så man får lite små saker, men det den stödjer och det som är det absolut viktigaste är nämligen det här. Den stöder RDMA över Converged Ethernet. Det innebär att vi kan köra dels InfiniBand nätverkskort och få full kapacitet på de här nätverkskorten. Alltså behöver vi inte ha både storage-nätverkskort och VM-nätverkskort. Effekten av det här, och det här har man gjort kalkyler på, är att de som bygger Software Defined, använder Hyper-V, kör SMB3, ungefär som Microsoft tänker sig, kommer att behöva en tredjedel så mycket kablage i en datahall som man tidigare behövt. Därför att man behöver nu bara två nätverkskort i varje server. Och enda skälet till att du behöver två är att du vill gå till två olika switchar. Kapacitetsmässigt kommer det räcka med ett. Men vore det inte kul att ha 8 stycken 40 gigs anslutningar? Det är ändå 8 gånger 4. Det tar inte många sekunder. Det går rätt fort att kopiera en Blu-ray. Om man nu skulle kopiera en Blu-ray någon gång. Jag tror inte att det går att göra det, för de är väl skyddade för sånt. Men om de inte är det så går det bra. Så man stöder helt enkelt RDMA. Man stöder inte RSS, men man stöder RDMA. Och det här är inte så svårt. Man kan inte lägga till det till en vanlig switch. Men om vi tar till exempel en virtuell maskin. Vi har väl en... Ja, den där har vi väl. Den har typ 2 nätverkskort. Verkar ju rätt bra. Vi kan väl starta den där stackars maskinen. Se om det går att starta överhuvudtaget. Ibland går det bra. Ibland går det mindre bra. Vi drar igång den där. Det är egentligen det enda man behöver göra när man anger kommandot, och det kan vi visa redan nu. Det är att man gör så här. Man gör en new VM switch. Och sen så har man det som heter Network Adapter, Net Adapter Name. Och där gör man helt enkelt en get net adapter name. Och där får man ut då alla sina nätverksadaptrar. Man ska inte binda ihop det mellan wifi och ethernet. Det kommer att fungera. Den lastbalanserar ganska kast och gör inte det. Och sen definierar man helt enkelt vad den här ska heta. Men det finns en sak som är viktig, och det är den här. Minimum bandwidth mode. Den har 4 stycken olika lägen. I System Center Virtual Machine Manager 2016 så finns det möjligheten att uppgradera en manuellt skapad switch. Du har alltså satt upp din Hyper-V, du har byggt din switch manuellt, och då kan man uppgradera den switchen så att den blir hanterbar av System Center Virtual Machine Manager. Det är ju fantastiskt bra, det var jag ju tvungen att prova. Och det funkade ju inte. Det ska ju gå. Ja, fast switchen måste vara av rätt typ. Typ? Jaha, vad då för typ? I System Center Virtual Machine Manager så använder man den här typen. Viktad. När man sätter upp switchar med hjälp av Hyper-V Manager så är de absoluta. Och en absolut switch kan inte uppgraderas till en VMM-switch därför att den är viktad. Om man inte i System Center Virtual Machine Manager väljer att då skapa en switch-typ som är absolut. För det kan man nu nämligen göra i 2016. Så även om du har skapat dem fel så går du att uppgradera dem till fel. Ni ska inte använda absoluta switchar. Det är nämligen reserverad bandbredd. Du vill istället ha viktade switchar som dynamiskt allokerar bandbredden istället. Men det är det som är skillnaden. Så det är så man gör. Ska vi se om vi har fått igång vår lilla maskin. Det ser ju ganska bra ut. Jag var tvungen att tänka där 2 sekunder.
Assign kommer sen förklara varför man aldrig ska logga in som administratör på en maskin. Men det är ju en senare session. Men det är en senare. Det är helt viktigt. Det är en senare session. Almost there. Ser så fantastiskt. View, full screen. PowerShell Ice. Man måste naturligtvis inte använda PowerShell Ice, det går att använda vanliga PowerShell också. Det här är mest för att det är lite trevligare. Så. Jag måste ju lägga på Hyper-V. Det har jag inte. Jag demar den sen istället, även det tar för lång tid. Jag har inte lagt på den faktiskt. Jag är dum i huvudet. Och jag är tyst. Ja. Varför fick jag upp den där som en hel skärm för? Är det allt? Det är svårt, så kanske Peter kan hjälpa dig. Ja, det... Nu ska det inte vara såna. Det finns ett garanterat ett bra sätt att lösa det här på. Så, poink. Som vi löste. Men det är det kommandot man anger. Så set switchar är det man ska använda. Har vi haft några större problem med det här? Nej, det har vi inte haft. Det har fungerat väldigt bra. Vi får den nya switchen, eller rättare sagt den nya nätverkskontrollen i nätverket. Det här var Sara inne och pratade om. Hon sa att man utvecklar i molnet först. I Server 2012 R2 så hade vi vår NVGRE-router. Det är en R-ras på steroider. Det är inte det man utvecklar i molnet. I molnet så hade man istället en network controller. Och har haft hela tiden. Den har funnits där. Den innehåller en lastbalanserare. Den innehåller hantering av IP-adresser och switchar och lite annat små saker. I 2016 bestämde man sig för att lägga ner hela den här NVGRE-router-funktionen. Det vill säga våran R-ras på steroider. Den droppar man. Den kommer fortfarande finnas kvar därför att det finns ju kunder som kör det och vill fortsätta köra det för att man har byggt upp en miljö kring det här och man vill kunna uppgradera rätt upp och ner. Men det man gör är att man flyttar fokus. Cloud first, mobile first betyder att man nu tar erfarenheterna från Azure och flyttar ner i Windows Server 2016. Nanoserver är ett annat exempel på det. Som faktiskt har funnits i Azure i nästan... Ja, det måste vara 5-6 år nu, tror jag. För det är det som hela Azure körs på. Den körs nämligen på det som heter Nanoserver. Med den här så får man möjligheten att kunna hantera just router. Just fysiska switchar. Tillsammans med Hyper-V-switcharna. Tillsammans med IP-adresser på de statiska. Man får helt enkelt en central hantering utav hela det mjukvarubaserade lagret. Det är network controller. Så förutom att Anders kan som kund konsumera den i ett private cloud-scenario så kan Peter också använda den för att administrera sina egna hostar, sina egna switchar och sin egen miljö. Tittar man lite noggrannare på det här så upptäcker man att högst upp så har vi någonting som heter Microsoft System Center. Och det finns nämligen bara två sätt att hantera den här network controllern på. Det ena är System Center Virtual Machine Manager och det andra är PowerShell. Det finns inget GUI överhuvudtaget. Och det kommer med stor sannolikhet aldrig heller att dyka upp något grafiskt gränssnitt till den här. För att kunna hantera nätverkskorten så behövs egentligen ingenting annat än VMM-agenten. Men för att kunna hantera den fysiska infrastrukturen så måste switcharna stödja OMI, Open Management Interface. Annars så går det inte. Den hanterar Fabric Network Management, det vill säga allting som ligger i Fabric. Det betyder att jag kan definiera rollerna helt och hållet i den här miljön. Den hanterar brandväggen,
det som kallas för en data center firewall. Det vill säga jag kan skapa policies, precis som man kan göra i Azure. I Azure kan ni idag skapa firewall groups och security groups. Och så kan ni knyta maskiner till de här grupperna. Oavsett hur man flyttar, det är exakt samma network controller som körs i Azure. Så det som går att göra där, ja, det går också att göra här. Topologi. Övervakning. Lastbalansering. Samt den nya gatewayen som då hanterar två varianter. Det ena är NVGRE och det andra är det som vackert kallas för VXLAN. För det är det man använder. Så allt det här ligger i den lastbalanseraren. Är det bra att man utvecklar saker i molnet först? Det är rätt smart. Man får lite lasttest i alla fall. Ja, det är ju en annan användare som liksom kan provköra grejerna innan ni ska köra i eget datacenter. Hur många är det som brukar tänka så här, jag vill inte vara först med ny teknologi, jag vill gärna vara tvåa? Är det någon som tänker så? Den här patchen kom idag. Ingen har installerat den. Jag provar den först av alla. Eller så väntar man ett par dagar. Jag kör gärna vänta ett par dagar. Det är faktiskt rätt intressant att du nämner patchar, för Server 2016 har exakt samma patchmodell som Windows 10 har. Det vill säga kumulativa patchar. Och tänk nu på att Server 2016 var long time servicing branch. Det innebär att det kommer inte 5 versioner varje år av servern, utan det blir ganska långa mellanrum på dem. Och alla patchar är kumulativa. Mm-hmm. Och de kommer att rigga runt en gig i storlek, de flesta av dem. Så ni kommer bängla på minst en gång i månaden. Beroende på ofta de kommer, men de kommer i alla fall Patch Tuesday. Ibland kommer de tätare, precis som de har varit på Windows 10. Kommer ni i förra veckan till Windows 10 till exempel. Och innan dess förra veckan där också. Det är lite mer data som ska ut. Det är lite intressant tid. Om man tänker på nanoserver där som då är liksom så här typ ett par hundra meg och patchar en gig. Nej, den var inte mer än 700. Försök inte. Nej. Den senaste var 752 tror jag. Jag får förlåna skärmen lite. Absolut. Vi var ju och vände på Ignite förra veckan och pladdrade. Och normalt sett när man har varit på Ignite så vet ni att man kan gå in på Channel 9. Och så kan man gå in och hitta alla sessioner där. Det är ju lysande bra. Då klickar man liksom här på event, Ignite, och då kommer man hit och så kommer man... Jaha, så Nya Zeeland? Nej, den ligger lite längre ner här. Och när man klickar på den så kommer man hit och så här ligger inte så mycket. Ja, kan gå till session on demand. Ja, det ligger ju en del, men det är inte där det ligger just nu. Det ligger ju på YouTube. Alla filmerna. Så om man lullar till den kanalen som är just Ignite så ligger där nästan tusentalet filmer. Och för de som är lite kreativa så vet ni att har man lite plugins till webbläsaren så går det alldeles utmärkt och även titta på dem offline om man önskar. Här var en session vi körde. Vi var uppe på scen och svarade på frågor. Men om man tittar på Ignite-kanalen här, då kommer ni till alla filmerna. Och normalt sett man är på YouTube och ska söka material så liksom, då söker man liksom det man vill titta på. Och skulle ni söka på Windows Server 2016 Ignite så skulle ni hitta liksom absolut inte det ni söker. Absolut allting annat än det ni söker. Tricket med de här kanalerna är att söka i kanalen. Och det gör man här. Den är inte supersynlig. Men det är en sökfunktion och söker ni inuti Ignite-kanalen på det ni vill ha. Och söker ni till exempel Windows Server 2016 så hittar ni ett tiotal sessioner rätt av. Som bland annat går igenom det som Micke pratar om. Så det är liksom bara att nu är det i sig tisdag idag, men om ni kan bärga er till fredag kväll. Så samlar ni familjen, soffan och så... Mm. Ja. Eller ja. Vi kan växla tillbaka till min skärm då, ska vi se. Så ska vi ta lite små saker till. Den hanterar lager 3, lager 4, lastbalansering naturligtvis. Och alltihopa hanteras genom VMM. Och tittar man på just hur man hanterar i VMM så blir det så här, hur hanterar man det i VMM? Jo, det hanterar man så här. Där någonstans har vi den. Juv. Och där har vi den. I System Center Virtual Machine Manager så hanteras alltihopa här.
Vi har fått några frågor förresten apropå det här med Windows Server 2016 och System Center och EVAL-versionerna. Huruvida man kan ladda hem och installera dem och kan man lägga till produktnycklar och så vidare. Det är evalueringsmedia. Det går tekniskt sett att byta nycklar. Gör inte det. Det kommer nytt media. Det är därför man inte har släppt det mediet. För det ska korrigeras lite grann utan att gå in på detaljer. Det kommer alltså nya media kring Windows Server 2016 och System Center lite senare. Och det är det ni ska sedan använda för produktion. Så trolla inte med evalueringsmediet. Ni kommer att ångra er bittert. Men däremot så kan jag inte gå in på detaljerna varför. Det ska ni bara inte göra. Gör som jag säger. Om vi går in till Fabric. Så har man nu under Network Service möjligheten att här just lägga till det som kallas för en Network Controller. Så vi kan fortfarande lägga till en IPAM för att hantera det. Vi kan fortfarande lägga till en NVGA Gateway. Och vi kan fortfarande lägga till en switch. Där har ni en OMI-baserad switch. Men då har ni den nya Network Controllern. Och det är inte krångligare att man definierar vilket konto man ska ha. Och det är felstavat, det heter inte alls yderadmin. Och sen definierar man anslutningssträngen till den kontrollen, vilket egentligen bara är namnet på en URL. Och sen så är det inte krångligare än så. Och anledningen till att man gör det på det här sättet med URL är att det går faktiskt att få en network controller som en appliance box. Det finns ett antal tillverkare som tillverkar network controllers där man kan köpa den i form av hårdvara. Jag vill inte köra mjukvaruvarianten utan jag vill köra hårdvaruvarianten och därför har man den anslutningssträngen. Och därefter ska man då hantera nätverket genom det här. Det om detta. Datacenterbrandväggen egentligen är den brandväggen som ni har i Windows. Det är bara det att ni får den centralt hanterad genom den här funktionen. Och krångligare än så är det inte det. Den som ligger i Windows. Vi brukar få den här frågan lite då och då. Ja, men kan man inte få tillbaka den riktiga gamla hedliga ISA TMG-brandväggen? Det var ju ändå en riktig brandvägg. Alltså. Det där som ligger i Windows det är inte alls samma sak. Nej, det är det inte. Den här är en vidareutveckling. Utav ISA TMG-brandväggen. Så att nu har ni allihopa varsin brandvägg liggande i Windows. Ni ska alltså inte stänga av den utan ni ska lära er att hantera den istället. Den är 5-tuple. Och stateful och sånt. Det är fina grejer här. Krångligare än så är det egentligen inte. När vi kommer in på konvergerade nätverk så blir det intressant just i Server 2016. För så här ser det ut traditionellt sett i väldigt många datacenter och det är liksom inget fel. Man har en förskräcklig mängd nätverkskort som man sedan teamar och så bygger man switchar på de här sakerna. Någon som känner igen det. Det är inte så konstigt. Vi lägger till lite ICE-gas och lite fiber channel och sådana saker också. Så därför börjar man i 2012 R2 med konvergerade nätverk. Intressant. Funkar det riktigt bra? Det är bara ett problem. Det här fungerar bara bra när man kör med Cluster Shared Volumes, ICE-gassi och Fiber Channel. Och då körde man helst, eller Shared SAS. Och då ska man köra storage på separata nätverkskort. För jag kan inte använda samma nätverkskort. Och ni får just de här problemen. Vi tittade hos en kund för inte så länge sedan där det sa, ja men det här kortet stödjer konvergerad Ethernet. Så den stödjer Fiber Channel, den stödjer VMQ, den stödjer RSS, och den stödjer alla de här sakerna. Och i extremt liten stil, så liten att man är tvungen att zooma för att kunna läsa, så står det naturligtvis att du kan inte använda det tillsammans med det, tillsammans med det. Utan man kan bara använda en av funktionerna åt gången. Okej. Okay. Men då måste jag ju ha 8 nätverkskort likförbaskat, för jag ska ju använda alla 8. Ja, så då får du ha 8 nätverkskort. Det är inte så mycket konvergerat då. Då blir det mer så här, det är möjligt, fast inte samtidigt. Så då löste man ju det genom att man stoppade just i flera nätverkskort. Så då hade man separata storage-nickar i det här fallet. Och det är just det här som helt och hållet försvinner. För nu har man 2 nätverkskort
That's it. De kör RDMA, man kör set switchar, man kör software defined och man lägger alla virtuella maskiner och man lägger alla virtuella nätverkskort på dessa två fysiska nätverkskort. Det betyder också att när ni sen köper hårdvara så ska man då tänka på sådana saker som att det sitter ju två nätverkskort när jag köper en server. Kanske jag ska ta och ringa till företaget som jag köper en dag och be dem ersätta de två gigabit eller 10 gigabit-snickarna så att jag faktiskt får de där 40 gig-snickarna med RDMA-stöd. Så behöver jag inte stoppa i extra nätverkskort, för det är jättevanligt att vi gör idag. Någon köper en färdig server och sen så är de som sitter i fel och så köper man till. Men det gör ingenting, för jag kan använda de första två som management, för det vill jag göra i alla fall. Det där blir ju helt onödigt. Så beställ hårdvara på rätt sätt. Med 2016, det blir viktigt. Den där behöver vi kanske inte gå igenom så mycket. Jo, den här ska vi gå igenom. Den där är kul. Hur många vet vad Packet Direct är? Nej. Tror ni att det är balt då? Det är balt. Det här är som att sätta två stycken skruvkompressorer på en 6,2 liters 8 och bumpa upp den från 400 till 780 hästar. Fan, vad det går. Ja, det gör ju det. Packet Direct är en funktion som i huvudsak bygger på Intels Data Path Data Kit-teknologin från Intel. Det här handlar om väldigt, väldigt enkla, ett väldigt enkelt problem. Idag använder ni en stack som heter NDIS. Någon som känner till den? Ja. Den har funnits sedan Dackefejden, eller strax innan Dackefejden, tror jag, som de uppfann här. Den är extremt generisk. Hela NDIS-modellen är generisk. Den är egentligen inte skriven för någonting specifikt, utan man bara använder den. Det går inte att få upp hastigheten längre. Man kommer upp till 40-56 ungefär, men sen så börjar det storkna. Det går liksom inte att köra trafik snabbare genom den här stacken överhuvudtaget. Vilket betyder att om du idag stoppar i ett 100 gigs nätverkskort i en 2012 R2, det finns och det är supporterat, så kan du aldrig komma upp i den hastigheten. Det spelar liksom ingen roll vad du gör. Du kommer i närheten, men du kommer aldrig till 100 gig. Det finns inte på kartan. Därför så uppfinner man idag PD, eller Packet Direct. Och som ni kommer ihåg, set-switcharna stödjer faktiskt Packet Direct. Med Packet Direct så har man helt enkelt en ny IO-modell som sitter vid sidan av. När paketen skickas över kabeln så kommer man att säga att det här flaggas som ett Packet Direct-kort och då plockas det upp av PD-stacken istället. Som då är gjord bara för en enda sak. Skyffla data så fort det går. Will work with most 10 gigabit NICs. Nyckelordet är most. Precis. Och det här är... vi ska vända på det på rätt sätt. Jo, så här ska jag säga. Det ni kommer att vilja ha är nätverkskort som stödjer Packet Direct. Idag så kräver nätverkskort firmware-uppgradering och nya drivrutiner. Och det här är i sin linda. Det innebär att om du köper en server om ett par månader så kommer det att sitta nätverkskort som stödjer Packet Direct. Men de nätverkskorten som du har idag, de kommer att kräva firmware-uppgraderingar och drivrutinsuppdateringar. Och då kommer det att betyda att man ska in och pilla runt i maskinerna. Så hårdvaran finns inte riktigt där ännu. Men den kommer väldigt, väldigt snabbt. Vi har tittat på några leverantörer. De har släppt beta-drivrutiner och beta-firmware. Och det fungerar sådär. Vi har pratat med Microsoft och de säger att det här är i sin linda. Förvänta er inte att det här kommer att fungera förrän tidigast någonstans runt jul. Kör ni 40 eller 56 eller till och med 10 gigabit, då spelar det ingen roll. Det är när man går upp i hastighet. Och de flesta har inte 100 gigs Ethernet-nätverkskort idag. Men håll ögonen uppe efter Packet Direct.
Det är automatiskt aktiverat och enablat, så det är ingenting man ska göra. Man bara vill köpa rätt nätverkskort helt enkelt. Så det händer rätt mycket där. Vad händer på compute-sidan då? Där händer en hel drös med grejer också. Det var fel. Det var mer rätt. Compute. Compute! Okej. Okay. Faktum är att man har bumpat upp det här också. Nu kan man ha mera... vad har vi? Jag tror att det är 12 terabyte i RAM-minne per host. Och sen så kan man ha 512 logiska processorer per host. Det är alltså någon som har klagat och sagt att det är för lite med en TB per VM eller per host. Så man bumpar upp det här rätt duktigt faktiskt. Vilket är lite kul. En av de största config manager-sajterna har en terabyte i sin site-server. Mm. Det är rätt nice. Vi får VM Compute Resiliency Storage Node Shared VDX Memory VNIC. Vi ska titta på de här sakerna, men ska vi börja med minne? Det kan vi göra. För de som kör Hyper-V, rätt upp och ner. Ni har säkert sett att redan i Windows 10 så dök det upp under preview-faserna möjligheten att on the fly lägga till minne. Så här har jag en VTL-maskin med någon form av task manager körande, skulle jag väl tippa. Du gissar? Ja, jag gissar. Ja. Får den att vakna till liv. Control Shift Escape. Task Manager. 3 gig minne. Där kan jag gå in i VM:en. Där kan jag göra det här PowerShell också naturligtvis. Och helt enkelt ge den lite mer minne utan att behöva stänga ner den. Det går även att ta bort minne, men där får man vara lite försiktig. Men där hoppar den från 3 till 4 gig rätt upp och ner. Så det är ganska praktiskt. Det går att ta bort, men då får det vackert vara att det som man försöker ta bort inte används av operativet. Tyvärr så är Windows ofta som så att om den upptäcker att den får mer minne tillgängligt, så vad gör den? Roffar åt sig, garanterat. Men det är ganska trivsamt. På samma sätt så kan jag lägga till nätverkskort. Och det kan jag antingen göra i GUI givetvis, lägga till kort. Men jag kan också göra det i PowerShell. Och när jag gör det i PowerShell så har jag sedan... Jag har glömt vilken bild det var, men jag kan namnsätta dem om jag vill. Så här har jag ett PowerShell-kommando som lägger till ett nytt nätverkskort till den här faktiskt Windows 10-klienten. Som jag öppnar upp en PowerShell-prompt som admin. Och så kör jag det här. Add VM-adapter. Namnet på VM:en, vilken switch. Det är optional, men det är rätt bra att ha en switch. Och så namnet på själva kortet och så slår jag på device naming. Och det innebär att den namnsätter då kortet i den virtuella maskinen som jag lägger till. Så går jag tillbaka nu i min VM. Och öppna upp vanliga nätverksgrejerna. Så ser ni då att den har lagt till ett kort och så har den ju namnsatt det. Ser man ju. Rival 2, 7. Ser du väl? Wow. Nej. Det är ju inte det här namnet som namnsätts. Det är ju en property på själva kortet som namnsätts. Men det här kan man fånga upp i PowerShell på VM:en också. Så vill ni prompt namnsätta det så det ser snyggt ut. Ja, då är det inte värre än att man kör ett PowerShell direktkommando eller någonting in i VM:en som fixar till det här eller kör det på själva VM:en och hur du vill göra. Vill man titta på de kort man har kan man köra get VM adapter, samma VM, och så välja att plocka ut två värdena. Jag vill ta namnet på kortet och huruvida det är device naming på eller inte på. Men på det här sättet så kan man ju faktiskt namnsätta saker och ting så det blir trivsamt och enkelt att se för en administratör. En annan sak som Micke kommer gå in på lite mer detalj sen, men det är beroende på vilken config det är. Jag pratade tidigare om versioner på VM:arna. Jag sa att Server 2012 bara supporterar version 5. Om jag går in och tittar på en som kör version 5 och så tittar jag på checkpoints, alltså snapshots för de som kör andra plattformar. Då ser det ut så här. Standard checkpoints. När man tar en sådan, då blir det en vanlig saved state, ungefär som när du ska köra Hibernate på en laptop. Och det är med att ni kan ta upp VM:en i det läget. Men det är alltså ingen godkänd backup.
Det är inte ens syftet att köra sig i produktion. Utan däremot om man har en VM som har rätt konfigurationsversion och tittar på inställningar på den som standard, så har den då production checkpoints. Så om jag skulle ta en snapshot på den här. Jag ser fortfarande snapshot. Det hette så innan. Checkpoint på den här. Tar det lite längre tid. Men den kör alltså en riktig backup. Och det innebär att om jag nu skulle gå till den backuppen, när ni ser att VM:en är igång, om jag skulle köra apply på den här, då är VM:en off. I normala fall när ni har en vanlig saved state checkpoint, då kan ni bara ta upp den i det läget. Men här är alltså en komplett backup med syftet att återställa burken till ett garanterat körbart skick. Det är det som är skillnaden på de här två. Yes. Hmm. Jag kan starta upp den här så att vi ser att den funkar. Så skillnaden är att production checkpoints är data consistent. Okej? Okay. Den tar en backup. Och det är bra. Och det är bra. Den använder volume snapshot provider, VSS providers. Det är bra. Så den kommer att lista alla registrerade VSS providers och så kommer den att nyttja dem. SQL Server var installerad. Du, jag vet hur man gör ett backup av SQL Server. Jag kommer att prata med SQL i den virtuella maskinen för att göra en korrekt backup av SQL Server. Det är fantastiskt bra. Vad händer om man kör en annan backup-programvara samtidigt? Vad händer om man har flera backup-program samtidigt? Och båda två gör backup. Och bägge två nollställer transaktionsloggarna. Då har man en sån här fantastisk lösning som jag såg i någon feed någonstans på internet. Det var någon som frågade, is it possible to do a backup of a VM running Active Directory? Och då hade någon i DPM-teamet svarat, absolutely, there's no issues whatsoever to do a backup. However, a restore is impossible. Men han har ju en backup. Precis. Så om syftet är att kunna göra backup så finns det absolut inga som helst problem att göra backup. Men vad ni behöver göra är att ni behöver tänka ur ett ganska annorlunda perspektiv. Man behöver tänka ur perspektivet, hur ska jag återställa det här systemet ifall den här datan går förlorad? Hur mycket data får jag förlora? Vad? Och så vidare och så vidare och så vidare. Det här med att om jag bara gör backupet av alltihopa och jag bara snapshotar alltihopa. Jag har bara kopior på alltihopa. Det enda man har då är alldeles för mycket pengar uppenbarligen. För att man kastar bort rätt mycket resurser på att bara göra backup. Gör inte det. Tänk först. En annan funktion som är ny. Du vill ha bild? Ja, jag vill ha bild. En annan funktion som är ny är att man i Hyper-V har möjligheten att använda sig av något som heter Shared VHDX. Och det har man kunnat göra tidigare också. Så vi plockar upp den där lilla maskinen där. Så kan vi gå in på till exempel den här maskinen, så kan vi gå till settings. Så har man möjligheten att här skapa diskar. Och det heter numera inte alls Shared VHDX, utan det heter Shared Drive. Jaha. Okej. Okay. Shared VHDX var en funktion, eller är en funktion i Server 2012 R2 som fungerar ungefär så här. Jag har ett storage. Jag har SMB3 storage, ett scale-out file server cluster, och jag har min Hyper-V host här som då har möjligheten att kunna använda det här storaget. Men det fina i kråksången är att jag kunde ha naturligtvis flera maskiner, så två stycken virtuella maskiner, den virtuella maskinen och den virtuella maskinen och till exempel den virtuella maskinen kunde allihopa accessa samma. Det är faktiskt bara två, så jag tar bort den sista.
Det är så fint med PowerPoint för att då, eller PowerPoint, för då kan man ta bort sånt som är i vägen. Så, vi har två stycken virtuella maskiner. De kan dela på samma hårddisk. Det är ju fantastiskt bra. Varför kan man göra det? Jo, då får man en shared SAS-bus, vilket betyder att du kan bygga ett virtuellt filkluster eller en, vad du nu vill för någonting som kräver en delad disk. Syftet med att bygga en delad disk och ett virtuellt filkluster är att den ska vara högtillgänglig. Kan vi vara allihopa överens om det? I Server 2012 R2 så kunde man då inte utöka storleken på disken utan att stänga ner de högtillgängliga maskinerna. Man kunde inte heller flytta de högtillgängliga maskinerna utan att stänga ner dem. Faktum är att man kunde inte göra replika och man kunde inte göra backup utav den här högtillgängliga disken. Faktum är att desto mer högtillgängligt man gjorde det, desto mindre högtillgängligt blev det. Fantastisk högtillgänglig lösning. Men du får absolut inte göra backup eller kopiera eller flytta eller utöka eller göra någon. Du får inte röra grejerna. Den är ju högtillgänglig. Jo, fast jag måste ju kunna göra backup. Nej! Du får inte lägga viktiga grejer på den högtillgängliga disken, förstår du väl? Det här berodde på en vurpa. Vurpan var ganska enkel. Den skapar en enda fil. Och dilemmat med att ha en enda fil är att det går inte att accessa den filen samtidigt som man ska förändra den. Någon på Microsoft tänkte efter och sa, du, jag tror jag har en idé. Jag tror vi kan göra på samma sätt som vi gör i Exchange. Och som vi gör i SQL Server. För när vi gör backup av en Exchange-databas, då skapar vi en temporär databas vid sidan av som vi lagrar alla transaktioner i under tiden och så mergar vi ihop det där. Bra idé. Ska vi kalla den för Exchange Drives? Nej, det ska vi inte göra. Vi kallar den för VHD-set istället. För det är precis det den gör. Add a shared VHD drive. Demo host 02. Ibland går det här bra, ibland går det inte bra. Vi hoppas på att det går bra idag. New, next, VHD set, next, dynamisk, next, plats. Next. Next, finish, apply. Hopp! Här är small. Can't get blah, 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 blah. The storage where the virtual hard disk is located does not support virtual hard disk sharing. Nej, det är helt riktigt. Det gör den faktiskt inte. Och det är därför att min maskin är en single maskin. Men... Så, nu är den en SMB. Shared storage. Så om vi går tillbaka dit igen och provar igen så gick det alldeles utmärkt. Det här är naturligtvis från ett demoperspektiv och hur man lär sig att hantera det här. Vi ska inte använda det här i produktion. Anledningen till att jag kan göra på det här sättet är att jag har klustertjänsten installerad. För det är den klustertjänsten som hanterar den här funktionen. Så lägger man till Failover Cluster Manager så kan man köra fltmc.exe attach svhdx flt och sen så talar man om vilken drive man har det på. Och därefter så har jag då den här filen. Om vi nu går in och tittar i filsystemet på den lilla mappen som jag hade här någonstans där så kommer vi då se att det finns just två stycken filer. En .vhds tillsammans med en avhdx-fil. Det där är liksom en permanent snapshot och det är så man har byggt det här. En annan funktion som är ny är att den inte längre kräver SMB3 storage. Utan det går att köra på vanliga CSV-volymer. Så en kund som har ett vanligt traditionellt kluster med lokala SAS-diskar eller ICE-CASI eller Fiber Channel kan använda de lokala diskarna för att också skapa då högtillgängliga virtuella maskiner. Så det har helt plötsligt blivit mycket, mycket lättare att faktiskt skapa virtuell last som är högtillgänglig, där det går att utöka diskarna, där det går att underhålla diskarna och det går att flytta maskinerna samtidigt som de kör. Så högtillgängligheten blev nu lite mer högtillgänglig än vad det var förut.
Helt plötsligt är det här ett valitt scenario. Vi provade det här 2012 R2. Det funkade, men det var jobbigt att underhålla. I 2016 så blir det mer och mer kutym att vi faktiskt bygger sakerna på det här sättet. För att det fungerar väldigt, väldigt bra. Så med Shared VODX får man den funktionen. Memory-nätverk, rolling upgrades. Man flyttar VM-integrationstjänsterna till Windows Update. Det innebär att när man kör Windows Update så uppdateras VM-integrationskomponenterna. Det är inte längre någon separat ISO. Den går fortfarande att ladda hem om man vill. Vad får vi mer för någonting? Ja, vi får de här sakerna som är lite intressanta. VM Computer Resiliency. Det här är någonting som folk som kör våra labbar blir ganska konfunderade över. De har satt upp ett trenodskluster, man sitter och leker och man provar och stänger av och flyttar. Och så startar inte den virtuella maskinen på en gång. Det tar nämligen 4 minuter innan den går igång. Den failade ju. Ja. Varför startar den inte på en gång? Det har den ju alltid gjort förut. Ja. Har du också varit med om att när den startar på en gång så är det fortfarande fel i grejerna så skiten smäller igen och igen och igen tills hårddisken går sönder? Ja! Så nu gör den inte det längre. Nej, det var ju rätt bra. Tänkte inte så långt. Nej, den där tiden går att justera. Man kan ställa ner den till noll och då får man samma beteende som man fick förr i tiden. Det vill säga den virtuella maskinen provar igen i oändlighet. En del tycker att 4 minuter är för lång tid. Men det är ett värde som Microsoft har sagt just för att det där är ungefär den tiden som du kommer att ha på att reagera på att en nod har rasat ihop. Den kommer i alla fall att starta upp nytt och fräscht på en annan maskin. Så det kommer i alla fall ta några minuter innan den tjänsten kommer igång. Men när vi har pratat med kunder så vill de gärna gå ner till ungefär 2 minuter. Okej, med PowerShell så ändrar man till 2 minuter. VM Storage Resiliency. Det här, ja, om skivat bröd är fantastiskt. Jag vet inte vad jag ska definiera det här som. Vi har varit med om det här vid ett antal tillfällen och det smärtar lika mycket varje gång. Första gången så tänkte vi inte ens på det, men det är några år sedan nu. Där någon sitter och modifierar och underhåller ett SAN. Så, sitter en liten SAN-farbror där helt enkelt. Och helt plötsligt så rasar alltihopa. Alltså över 250 VMs på tvärnitar. Sa det, så det. Och så hör man den här farbron titta ut. Märkte ni något eller? Ja. Ja, det blev fel här i mitt skript. Det var en etta som skulle ha varit en nolla. Men jag har fixat det nu. Ja. Och vi har 250 virtuella maskiner som inte längre fungerar. Det tog dem ett par veckor att korrigera allt det här. Storage resiliency betyder att om vi tappar kontakten till storage så sätts maskinen i post-critical tills den får tillbaks kontakten med storage. Därefter provar den att ansluta till storage igen. Den kollar också de andra noderna. Är det någon annan nod som kan nå storage? För i så fall vill jag hemskt gärna flytta till den noden. För här verkar som att han har kontakt med storage. Lite smartare, lite bättre. Inga sådana här revolutionerande grejer. Men vi råkade ut för inte så länge sedan när vi hade paketstormar i nätverket. Och det small just för att bara sjöng om det. Hade vi då kört allting på 2016 så hade det hänt ingenting. Det hade stannat. Det hade det gjort i vilket fall som helst. Därför att vi hade ett broadcastfel i nätverket. Men när vi hade löst broadcastfelet, vilket berodde på någon som hade kopplat in fel. Någon, ja. Det var inte jag. Jag tittade på. Men då hade det varit i princip dra ut sladdarna så hade allting rullat igång av sig själv. Så de där två sakerna är bara lite bättre, bara lite smartare. Nice to have. Riktigt nice to have.
Nodkarantän är ytterligare en funktion i kluster som jag bara, det är ju helt underbart. Vi har ett antal nodkluster, tre nodskluster, fyra nodskluster och så vidare. Och jag menar, de där mår bra. Har ni någon gång varit med om att en maskin som är likadan som alla andra som står vid sidan av helt plötsligt bara får spel? Bara, nej, men alltså, det finns inga hårddiskar, eller den startar om helt plötsligt, eller det finns inget operativsystem på den här. Det är ungefär som man loggar in på domänkontrollanter. Jag kan inte autentisera det. Det finns ingen domänkontrollant i närheten. Du är en. Jag kan ge dig en hint om var den närmsta domänkontrollanten ligger. Den är väldigt nära. Det händer ibland att de får spel. I ett kluster så kommer då alla VMs att flyttas över. Och så kommer den igång igen. Och så lastbalanserar man ut alltihopa igen. Och så smäller det igen. Och så blir det så här, vad fan, ibland så är det krångligt. Det som händer nu är att om en av maskinerna, noderna, helt enkelt får spelet, så flyttas alltihopa därifrån. Det är väl ganska naturligt. Men den sätts sen i karantän. Det går inte att flytta virtuella maskiner dit. Ingenting kommer att automatiskt lastbalansera till den noden. Den är betraktad som dum. If dum, then don't move to him. Very simple. Finns en regel inuti. Det går att ställa värdena. Man kan definiera att det måste ha smält så här många gånger innan det ska ske. Och det finns också en auto-recover, att om den har varit hel under den här perioden, så okej, må vara. Låt vi betrakta den som hel igen. Men annars så blir den helt enkelt smutsig och kommer inte att användas. Det är därför den har den här, vad är det för någonting? Dr. Tracks, typ så. Symbolen. Vi pratade om guest clustering with shared VODX. Fanns där i också. Som nu också fungerar på CSE-volymer. Och ta-ta, shared VODX supports Hyper-V replica and host level backup. Så nu kan vi också göra backup av den här filen, och vi kan också resizea den, och den går också att replikera. Så att det går att replikera hela det logiska virtuella filklustret till en annan plats och få allt det där att funka. Minnet pratade Johan om, och vi tittade på det också. Men vi ska gå tillbaka till minnet en kortis igen. Och det ska vi göra genom att göra så där. Den här maskinen heter Demo DC01. Där har vi Demo HV01. Vi kollar på Demo DC01, kollar vi på den. Så har den settings, så har den minne. Så ser ni att den har minimum RAM och maximum RAM. Så vi tar och kör den där för att aktivera den, och så plockar vi ut average memory usage. Då får vi reda på att den drar ungefär 866 megabyte i RAM-minne i genomsnitt. Vi tar och tittar på den här maskinen, som heter Demo HV01 settings. Den här har inte dynamiskt minne, den har statiskt minne. Vi aktiverar resursmätning på den också. Vi får reda på att den drar ungefär 1024 megabyte i RAM-minne. Vi går tillbaka och tittar på den här lilla farbron som vi har här. Och så tar vi memory. Så ser vi att den drar assigned memory 1024 och memory demand 933. Ett av skälen till att man använder dynamiskt minne i Server 2012 R2 är att många kunder som jag hade, vi satte upp dynamiskt minne 4096, 4096, 4096. Start 4, minimum och maximum 4. För att om man gör på det sättet så kan man även använda PowerShell för att mäta hur mycket minne maskinen faktiskt förbrukar. I Server 2016 så kan man göra det utan att designa en dynamisk minne. Så nu kan vi designa maskinen statiskt minne och ändå använda PowerShell för att plocka ut just minnesförbrukningen. Vilket gör att om du inte vill ha dynamiskt minne, utan vi vill ha Peter Löfgren assigned memory, så kan Peter skriva ett PowerShell-skript som helt enkelt sätter servrars minne baserat på dess förbrukning. Om de drar mycket så får de mer.
fast inte dem, men den här. Vilket gör att jag kan ha ett PowerShell-skript som helt enkelt dynamiskt reallokerar RAM-minne baserat på tidpunkt på dygnet, baserat på vilken maskin det är, och nu går det alltihop att mäta. Så förut kunde det antingen vara dynamiskt och så fick det sköta sig själv, men du kunde se det. Eller så var det statiskt och då visste du inte hur mycket det förbrukade och då kunde du inte heller styra och ställa. Så nu kan man växla och välja modell. Dynamiskt låst systemet hanterar det själv. Sätter statiskt användsfunktionen som Johan visade att justera minnet och använd PowerShell för att mäta mängden för minne. Ja, tänk så. Ja, det är bra tips. Och det kommer nog... Det där har vi redan pratat om. Flexibilitet, nätverk, vi har pratat om versioner. Identifikation, device naming. Yes. Cluster rolling up. Det där är rätt spännande, faktiskt. Den där? Ja, Micke nämnde innan att när ni patchar kluster så är det rätt oslukt att patcha alla noder samtidigt. Rätt bra att liksom ta dem i ordning. Så för ett tag sedan så var det på tapeten att Config Manager-teamet skulle införa den funktionen i Config Manager. Det kommer inte hända någonsin. Istället valde man i senaste technical preview att införa någonting som heter server groups som ni kan använda för kluster, men egentligen för vad som helst. Så ni kan gruppera servrar i kollektioner. Och så talar ni om hur många, alltså procent av de här servrarna som får vara igång samtidigt, eller snarare som inte får vara igång samtidigt. Och så ser CCM till att patcha dem liksom i turordning. Så har ni 10 servrar i den gruppen så talar man att det är 10% som gäller. Då är det en som patchas åt gången och så helt enkelt betar den av dem allt eftersom. Och det innebär att ni behöver inte sätta upp 7 olika maintenance-fönster för 7 olika servrar utan ni säger de här gänget hör ihop, de får inte startas om samtidigt så då grupperar jag ihop dem. Så det är mer generellt. Vilket gör att det blir möjligt att använda CM för att patcha servrar utan att använda cluster update-tjänsten eller utan att använda VMM och säga de här patchar vi på det sättet, de här patchar vi på ett annat sätt. Nu kan allting patchas på ett och samma sätt. Men de behöver inte vara ett kluster, det är helt riktigt. Rolling upgrades har jag pratat om förut, men egentligen så är det inte så märkvärdigt. Man kan uppgradera från 2012 R2 till 2016. Och det kan man också göra med virtuella maskiner, det visade Johan förut också. Men jag tänkte så komma till den sliden som är den där och du också visat. Den där! Det där är ju trivsamt. Mycket. Möjligheten att kunna ansluta till en VM om ni nu har en Hyper-V-host som är igång. Här har jag till exempel en Windows 10-klient som kör. Och givetvis jag kan dubbelklicka på den här komma in pillen, men jag kan givetvis använda vanlig PowerShell remoting över nätverket. Men jag kan också köra det direkt rätt upp och ner. Genom att ange VM-namnet. Det där var inte namnet. Det där var VM-namnet. Mm-hmm. På den här virtuella maskinen som heter Jo. Vill jag verkligen lyxa till så kan jag köra Get VM också. Så blir det väldigt fint. Jag måste fortfarande ha credentials. Men om jag ansluter till den här, då går jag inte över nätverket utan jag går direkt via VM-bussen mot den här. Jag kan till och med vara disconnectad från nätet och ändå kunna ansluta till den virtuella maskinen. Så jag får fylla i någon användare som jag vill logga in som. Och då loggar jag inte in som admin då. Sen var det liv. Nej, det får man absolut inte göra. Jag loggar in som en administrativ Arvid Mark istället. Ja, det går bra. Så, när jag är inne på den maskinen. Då kör jag en hostname så givetvis ser ni att det är den virtuella maskinen. Min Hyper-V-host heter inte PC nummer 6. Kör jag en IP-config så ser ni det extra nätverkskortet som jag lade till tidigare. Ihop med det vanliga. Så jag har full access till maskinen men ni behöver liksom inte göra någonting annat än att bara enter P-session och ansluta till den. Det är grymt nice. Och det innebär att man kan börja skripta saker, börja bygga lösningar utan att ha nät. Det kan man göra. Och så om vi nu kombinerar den här, jag har möjlighet att skapa virtuella nätverkskort och sätta ett namn på dem. Så då kan jag inifrån den virtuella maskinen få reda på vad den heter. Jag kan alltså hitta identiteten utifrån, vilket betyder att det blir alltså fullt möjligt att bygga och helt automatiskt att bygga labbmiljöer, testmiljöer och produktionsmiljöer med ett enda skript. För
två veckor sedan ungefär så du körde med ett sånt här skript. Precis. Så körde vi en labb på Lab Center och vi behövde ha ett hydreringskit. Och Johan och jag har byggt hydreringskit med Light Touch i 100 år eller på säga. Det här är liksom ett annat sånt skript. Det här är ett PowerShell skript som kräver en ISO image. Och därefter så bygger den hela miljön. Domänkontrollant, sätter IP-adress, installerar Active Directory, bygger switchar, bygger nätverk, konfigurerar nätverk, bygger alla virtuella maskiner, skjuter in alla skript i alla virtuella maskiner. Det tar 30 minuter att gå från jag hade ingenting än en ISO och ett PowerShell-skript till jag har alltihopa. Kunde jag ladda hem ISO:n, då hade jag stoppat in det också. Men det går inte, för den ligger nämligen på en URL som kräver autentisering via en ActiveX-komponent. Jag ska klura ut hur man kan göra en bypass på den, för då kan jag ha ett enda skript som laddar hem alltihopa och bygger hela miljön. Ni ska få ett stalltips där, för det märkte jag när jag satt och lekte med det här skriptet. Den EVAL-versionen som är ute, den finns ju patchad till den också. DOS, patchar, två stycken. Se till att de åker med när ni bygger virtuella maskiner från början. Rullar ni med MDT så lägg in dem i packages. Använd den här liknande variant. Lägg en folder. Ladda ner dem från Windows Update. Och då är ju trycket helt enkelt att gå till Windows Update. Katalogsajten. Vänta en kvart. Jamen. Så många kan inte vara som laddar ner patcha. Nej. Windows Server 2016 och till exempel söka på cumulative updates. Då får ni dem i ett nedladdningsbart skick som ni kan bara skjuta in och då ser ni då att den är lite nätt patch här på. Ni kan alltid utgå från att det är den största ni ska ha. Det är väldigt enkelt. Det kommer att vara den. Det brukar finnas någon mindre som kommer ungefär samtidigt. Det är den stora man ska ha. Och det skriptet som vi tittade på alldeles nyss som bygger hela vår miljö, ja, det skjuter in patcharna. Så behöver vi ha patchar så stoppar vi helt enkelt bara in dem i den mappen varpå de injiceras i imagen redan från början. Jag uppgraderade ett skript. Jag skrev packet istället för hotfix. Jag är hemskt ledsen. Det är okej. Okay. Du fick det. Ja. Coolt. Och då innebär att det är den där, vart var han vägen nu? Ja, där är han. Ja. Här är jag. Not so luddig vän. Ja. Så med PowerShell Direct så har man naturligtvis möjligheten att på ett helt annat sätt än tidigare bygga labbmiljöer. Det här kan man använda till andra saker också naturligtvis. Yes! Ja, tusen tack! Ja, varsågod. Jag tycker de är värda en applåd, eller hur? Ja, det är riktigt bra.